Jag heter Ronny Jönsson, jag tänkte jag skulle göra en sån här recension på min egen skiva för att de andra jävla recensenterna, de fattar fan inte vad det här är ändå. Här kommer min egen låt som alla hört förut. På de blå sås. Fan, vad fett. Bonjour, chenegnega. Just det. Lilla Sigel, akta dig, akta dig, akta dig. Hey! Lilla Sigel, akta dig. Kom på dig då. Lilla Sigel, akta dig, akta dig, akta dig. Lilla Sigel, akta dig. Annars tar general rätt på dig. Ja! Massa bongo-grejer och sånt, det är fan jävla gött. Här är Ronny Jönsson som blåser ut en pipa. Vad fan har hänt? Nu har han stannat i den här maskinen. Vad fan har han tänkt? Ja men det var tjötande. Bonjour, chenegnega. ICDC kan fan gå och hänga efter sån gitarrsolo. Fan vad jag fick det fräckt. Jag måste fan gå ut nu, jag måste gå pissa och klara detta längre. Jädra musik. Lilla Sigel, akta dig, akta dig, akta dig. Lilla Sigel, akta dig. Vad fan är det? Lilla Sigel, akta dig, akta dig, akta dig. Lilla Sigel, akta dig. Alla skjuter kärnbrottar på dig. Håller den på en nu? Vad en jävla kört, håller den på en nu? Jag har fan pissat säkert en kvart, den håller på en nu. Jag tror inte det är sant. Vad fan ska jag inte vad det är? Annars kanske jag inte vet inte. Den här får fem explorer av Ronny Jönsson, den här låten direkt alltså. Fy fan, vad fräckt den är. Låsa till snabbt om det inte kommer rätt. Tänk dig ett gitarr så du så jag pratar fan. Jag ska stämma den jävla kjorten här låten. Så fan mig ställa han inför domstolen bara såhär såhär. Har du gjort den här grejen med mig? Har du gjort det en gång till? Akta dig. Akta dig. Akta dig. Akta dig. Akta dig. Mordet på de blå såsäckarna. Akta dig. Lilla Sigge. Akta dig. Kommer in i min bil och kör så han är jag. Mordet på de blå såsäckarna. Det var Ronny Jönsson, Production, som presenterade sig själv. Hej på er, käringar och gubbar.